Godkänt. Jag tycker det är klart godkänt. Alltså, vi vinner gruppen och går vidare, som jag sa innan. Det var länge sedan Sverige gjorde det. Och sen så är vi ändå med och hela vägen här för att kunna vinna den här matchen också. Men faller ju på mållinjen. Mycket beroende såklart på att vi fick det röda kortet. Jag är ganska övertygad om att vi har haft en bra chans att vinna matchen annars. Det var en väldigt bra känsla. Så att det var, men som helhet så måste det vara klart godkänt i min värld.